med Marcus och Martinus. Tjena! Varmt välkomna till Stockholm igen killar. Tyst tack. Vi sitter här på Skansen och sist ni var här så tvingades ju båda nöjesparkerna Liseberg och Gröna Lund att stänga sina grindar på grund av att det var så mycket folk och för högt publiktryck. Korslig. Det var korslig. Det är så otroligt många som älskar det här i Sverige. Och mer kommer de att få imorgon när ni kommer att vara uppträdda på Allsång på Skansen. Då hoppas jag att det är så många som kommer. Ja, det är så många som kommer. Och är man inte på plats så kan man se det på Sveriges Television, kanal SVT1. Klockan 8 imorgon kväll, så missa inte det. Hur känns det att vara tillbaka i Sverige igen? Det är fantastiskt. Det är liksom alltid när det kommer hit så är det sån där good feeling, inte sant? Du känner vad jag menar och ja, det är fantastiskt att vara här i Sverige. Bra, det är kul att ha er här. Och vi kör den här livesändningen så att alla fans ska få sina frågor besvarade. Och det har kommit in ungefär 2000 frågor till er. Och jag bakom kameran heter Mona och jobbar som community manager. Du måste filma dig själv då. På Sony Music Sverige. Okej, jag säger hej. Säg hej. Jag är lite svettig. Hello! Och vill ni ställa frågor till killarna så kan ni göra det under livesändningen. Yes. Så det är bara att skriva i kommentarsfältet så ska jag plocka upp dem. Är ni redo? Ja, let's go! Let's go! Hur gamla är ni? 14 och 14. När fyller ni år? Vilken dag? 21 februari 2002. Samma dag som kongen i Norge. Uff, det är kungligt. Hur långa är ni? Lite över 1,60. Lite över 1,60? Nej, 1,65. Jag är 1,65, han är 1,63. Okej, vem är vem? Kan ni... Marcus, 1,65. Ja. Martinus, 1,63 och kanske en halv. Okay. 63,5. Och hur ser man skillnad på er? Vad ska man kolla på? Jag har en förfläck här på vid munnen. Ja. Och så är håret är egentligen det som tränger egentligen. Man kollar på frisyrer. Det är väldigt lätt. Bra. Och så är det många som undrar hur gamla ni var när ni började med musik? 10 år. 10 år? Nej. Vi blev kända när vi blev 10, men kanske 4. När ni var 4 började ni med musik? Ja. Bra, wow, då har ni hållit på länge. Om ni skulle gissa vad som hände... 10 år faktiskt. Ja, verkligen. 10 år. Exakt 10 år. Bra matte. Vad tror ni att ni gör om 5 år, om ni får gissa? Jag fortsätter med musik. Konserter i utlandet, hoppas jag. Konserter i utlandet, kanske för stora arenor, tänker ja. jag. Känner ni samma sak? Jag känner det. Bra. I vilket land tror ni att ni har störst publik idag? Sverige? Sverige. Är det större i Sverige än Norge? Nej, jag vet inte. Som cirka lika mycket. Ja, cirka lika mycket. Bra. Vad har ni för favoritartister? Justin Bieber och Bruno Mars. Är det samma för dig? Ja, jag liker väl... Ja. Och så Sarah Larsson. Sarah Larsson. Alla älskar Sarah Larsson. Bra, okej. Larsson. Och av era egna låtar, vilken låt tycker ni bäst om just nu? Heartbeat och Elektrisk. Det är... Två. Ja, jag syns Heartbeat är remix. Syns jag. Och så kanske Girls remix den och... Okej, så du gillar remixet. Bra. Det måste checka ut, det är ute nu. Ja, check ut Girls, Alex Mattsson remix och Heartbeat My Bone remix. Sätt på repeat. Ja, på play. Bra. Okej, så Lilsan på Instagram undrar när ni kommer till Sverige nästa gång. Hon liksom längtar till nästa gång fast ni är här. Vet ni? Det vet vi inte helt. Ni vet inte det än. Men så snart som möjligt. Så snart som möjligt. Ellen Gunnarsen och Alva, de är ledsna för att ni inte kommer norrut i Stockholm, i Sverige. När kommer ni köra någon turné snart, tror ni? Det vet vi inte, men vi hoppas att vi kan göra det. För vi är väldigt glada i att ha konserter här i Sverige. Så vi satsar på det. Bra. Det låter lovande. Och imorgon är det ju Allsång på Skansen, klockan 8. Kommer man efter showen att få träffa er och ta bilder och få autografer? Vad tror ni? Ja, då ska vi skriva lite autografer och ta lite bilder. Perfekt. Hörde ni det allihop? Jättebra. Okej, så ni är ju bröder såklart, ni är tvillingar. Hur är det att jobba ihop och vara bröder? Det är fantastiskt. Liksom, bråkar ni mycket? Nej, inte sånt supermycket akkurat, men det är liksom fint att ha en liksom vid sidan av det, för liksom, det blir liksom inte så ensam på scenen, hvis du skönner vad jag menar. Och det är väldigt hyggligt att ha med. Bra, så man är aldrig ensam med andra ord. Ja. Skönt, men ni bråkar inte mycket? Inte sånt supermycket akkurat. Nej, bara lite grann. Ibland. Som sagt så var det ju 2 nöjesparker här senast i Sverige som fick stänga sina dörrar för att det kom för mycket folk och ställena klarar inte av det. Det betyder ju att ni är väldigt, väldigt populära. Folk älskar er. Hur känns det att vara så stora? Det är liksom... Vi fattar det inte ändå, tror jag.
vi syns det är väldigt, väldigt kul, men jag tror det är större än det vi egentligen liksom, ja, vet själv, vi ska känna vad jag menar. Känns det som en dröm kanske? Ja, väldigt stor en. Kan det bli för mycket? Kan det bli för jobbigt ibland? Nej. Bra, det är bara kul. Vad ska ni göra i sommar? Den har ju precis börjat. Har ni några planer? Konserter runt omkring i Norge, Sverige och så Danmark. Och så ska vi spela en del fotboll. Vi ska på fotbollsskola. Okej, var då? Det kan vi inte säga. Nej. Men vad, får ni någon semester? Nej, men för att vi ska rätt fotbollsskolan så måste vi ta privatfly. Okej, nej. Men ni får semester, ni får vila ut. Ja, Jättebra. Så efter sommaren, vad händer då? då händer det väldigt mycket rart. Eller väldigt kul. Vi ska uppträda i Oslo Spektrum. Kul! Och så ska vi komma ut med en bok om oss. Väldigt gøy. Vad roligt. Då får man Nytt läsa. album. Nytt album. Wow. Okej, så vi har mycket att se fram emot med andra ord. Ja. Jättebra. Har det någonsin hänt någonting pinsamt på scen? Vi har glömt texten. Men det är ganska länge sedan. Marcus har mistat skon. Vad har han gjort? Mista skon. Jag har tappat skon. Ja, den flög iväg. Nej, men datt och så mistade skon och så måtte knyta på skon igen. Och det jag tog förstår. mitt i sången då när jag skulle synga. Åh nej. Ja, men det var mänskligt. Det är helt okej. Vad gör ni på er fritid? Är det en fråga som kom in. Fotboll och så hänger vi med vänner. Ja, och lite försäljning sånt. Spelar ni något spel? Datorspel? Har ni något favoritspel? Vi spelar ju FIFA. Ja, hvis vi ska vara på dator så är det mest på YouTube egentligen och bara kosa oss och se på de morsamma videor och sånt. Okej, härligt. Har ni något favoritbilmärke? Är det någon som undrar? Porsche. Porsche är väldigt fin. Du är väldigt glad i Porsche. Jag är väldigt glad i Porsche, Audi, Mercedes, BMW, Ferrari, Lamborghini. Alla bilar i hela världen är kul. Nästan. Det är Icke bra. Saab. Ni är allkörare. Mirran01 på Instagram undrar om ni kan sjunga med munnen stängd. Kan ni försöka? Kan ni sjunga elektriskt med munnen stängd? Oh my god, underbart! Okej, Mirran, de kan det. Ta upp era telefoner. Jag vill veta den senaste bilden ni har i er kamerarulle. Kan ni visa upp den för kameran? Spännande. Ni får inte fuska, det måste vara den senaste bilden. Ja, okej, så. Ska jag ta? Du, visa upp den för kameran. Åh nej. Där. Vad är det? Ja, det är Det var när det skulle läggas på Instagram. Girls, reklam där. Alex Madsen remix. Listen to that. Yeah, Okej, vad har vi här? Ja, men det där, ni har en orm och en spindel. Herregud, se på mig då. Uff. Oj. Jag är så glad. Farligt. Men det här var ju en Sen vet precis du, innan. Marcus igen. Okej, bra. Tack för det. Om vi tar nästa fråga så handlar det ju såklart om kärlek. Av de 2000 kommentarerna som har kommit in så handlar över hälften om love. Och det gillar vi ju. Och där finns det väldigt många obesvarade frågor. Det är säkert någon som har spurt om har det i Kerstin. Nej, ja men exakt, vi kommer dit. Har ni, eller är ni singlar? Ja. Båda är singlar. Och med det sagt, är ni kära i någon? Nej. Skulle ni kunna tänka er att bli tillsammans med ett fan? Ja. Absolut. Åh, vad kul. Vad bra. Det finns det hopp för alla fans. Och det så är det många som undrar hur ni vill att er drömtjej ska se ut. Och jag vill inte prata så mycket om utseende. Jag vill däremot prata om egenskaper. Vilka 3 egenskaper ska er drömtjej ha? Snill. Och så må vara söt såklart. Vänta, är det utseende? Ja. Ja, okej. Men söt. Personlighet. Personlighet, ja. Morsom. Vad är Och så morsom? liksom tål hvis vi är ute med liksom andra jenter då och hvis vi tar bilder med de och så kan det vara kyss på kinnet att det går bra liksom. Det då. Ja, så hon ska vara snäll, inte svartsjuk och... Svartsjuk. Precis. Alltså om man tar en bild... Chalu, inte Att det går vara bra chalu. liksom. Jag vill ha en morsom, snill och söt. Morsom, vad är morsom för de som inte vet? Rolig, snäll och inte svartsjuk. Bra, då har vi det. Shian Khalifa på Instagram undrar vad kärlek betyder för er. Och med det undrar hon också hur tycker ni att en bra pojkvän ska vara? En bra pojkvän. En guttekärlek liksom.
liksom som oss. Om man är tillsammans med en tjej eller kille, hur tycker ni att en bra partner är? En som... Vær snill, vær ærlig med hverandre egentlig. Det er ærlighet varer lengst. Ärlighet var längst. Og så er det viktig at man... Snille med hverandre. Ja, viktig at man har det fint med hverandre. At det liksom... Ja, hey, are you Google because you are everything I'm searching for? Bra raggningsreplik! Hello girls! Vi har liksom aldri hatt kjæreste, så vi liksom... Vi vet jo ikke hvordan det er, men liksom, vi prøver å gi de beste hit vi har liksom så langt. Ja, bra. Okej, vad tycker ni är det bästa med Sverige? Fansen. Alla fans, ja. Vad roligt. Och förutom svenska och norska, vilket språk skulle ni vilja lära er? Thai. Thai? Engelsk, hvis du kan alt om engelsk, det er veldig fantastisk. Men utenom det, så måtte det vært thai, fordi vi reiser veldig mye til Thailand. Og så er det mange der som ikke forstår engelsk så veldig godt, så det er veldig litt kult å kunne thai. Kan jeg si 3 språk? Ja, absolut. Nei, 5. Kan jeg si 5? Jag säger hur många du vill. Ok, Frankrike, fransk, spansk, svensk, finsk, og hva var det siste igjen? Kom an. Jeg glemte det helt akkurat nå. Ja, og thai. Thai, okej, thai. Då thai. Jättebra språk, bra språk. Vilket datum fyller ni år? Det har ni sagt i februari. Men vad önskar ni er till nästa födelsedag? At vår neste låt skal komme på førsteplass på Spotify. I hele verden. I hela världen, det hoppas jag också. I Sverige. Och när kommer er nästa låt? I slutten av juli. Okej, bra. Då har vi något att se fram emot. Vad ville ni bli när ni var små? Fotballspillere. Fotbollsspelare. Finns det något ni ångrar att ni sagt eller gjort? Hæ? Angre liksom. Altså vi aldri har sagt. Eller gjort mot någon? Ja, det skjedde jo når vi var på en turné her i Norge, at vi var på intervju med en mann, og dagen etter når vi skulle på frokost, så tenkte vi at vi så han da. Så vi satt oss ned med han og pratet og bare tullet litt med han. Du, det var gøy i går, eller? Husker du? På vinterlyd? Ja. Husker du hva vi gjorde, eller? Det var så gøy, og han bare satt der og spiste og bare... Han kände liksom inte. Nei, og så begynte vi å lure, går det bra, eller? Er du syk? Og han bare ser rart på oss, og vi bare går vi unna, og så sier, shit, jeg tror ikke det er han. Så da fant vi ut... Markus, det var jo bare Markus som gjorde det, så... Nei, med pappa og du gjorde det. Ja. Så det vi fant ut etter hvert, da, det var jo at det var ikke han. Det var ikke han? Nei. Okay. Jeg husker at du lurte meg til han. Ja, jeg sa, du må gå bort og hilse på han da, fordi da hadde jeg allerede gjort det. Du er ingen i fällan. Inte så. Så han trodde også at det var han da. Ja, jag vet. Men okej. Lina Kitty på Instagram undrar, om ni fick 175 miljoner kronor, vad skulle ni göra med pengarna? Gitt litt til mamma, til pappa, veldedighet. Du vil ikke ha gjort det. Ja, det är ju snitt, men okej, nu ska jag vara ärlig. Vad svara ärligt nu? Okay. Vad gör du med pengarna? Först så vill jag överraska pappa med en bil. Så vill jag ha köpt nytt kökkenbänk till mamma. Det vill jag önska sig det. Men vad då för något? Kökkenbänk. Ja, köksbänk. Och så vill jag köpa lite kläder till mig själv. Till mig och. Ja, och så kläder till oss och så kanske en hytte. En hytte, ja. Och så vill jag ha... Vet du vad det är? Ett hus? Liksom... Jaha, cabin. Alltså en stuga? Ja. Okej, och så vill jag köpt... Laget vårt eget hotell. Jaha, ni vill driva ett eget hotell? Det är trevligt. Och så med en Porsche? Ja. Ja, och jag laget eget hotell, för det kunde vi också ha tjänat lite mer på år. Men ja, och så kanske satte resten i banken. Bra. Och så gick lite till väldedighet. Ja, vi klämmer in välgörenhet också. Det måste man göra. Måste hjälpa andra. Ja. Jättebra. Okej, ni får 3 timmar på er att träffa vem ni vill. Död eller levande. Vem väljer ni? Det kan vara middag eller vad som helst. Ni får umgås med en person i 3 timmar. Och ja, vad vi ska ha gjort med den personen? Ni kan käka middag. Det kan vara en kändis eller en inte-kändis eller vem som helst. Bestemor. Vem vi
vem du ska ha varit med i de 3 sista timmarna vi har levt. Nej. Om ni fick välja vem ni får käka middag med, alltså sitta på en middag med. Ni får välja vem ni vill. Bestemor. Bestemor. Din vad blir det? Ja. Grandmother. Grandma. Okej. Ja. Vem hade du valt? Samma. Vad fint. Lever hon? Nej. Nej, vad fint. Nej, det är inte fint. Nej, det är inte fint, men det är fint att man får umgås. Okej, Holm-Hanna på Instagram undrar vad ert favoritgodis i Sverige är. Smågotte. Dock har världens bästa smågotte. Smågotte, plockgodis. Och jag har ju köpt en full skål här till er. Vi tänkte avsluta den här intervjun, eller den här frågestunden med en challenge. Yes. Jag tänker att ni gillar det. Ja. Då ska ni få sådana här marshmallows-slingor. Okej. Ni får öppna dem. Okej. Ta en var. Och så ska ni äta upp... Äta upp marshmallow-slingan så fort ni bara kan. Okej. Okej, vänta lite. Och när ni är klara så ska munnen ska vara helt tom. Och så ska ni ropa ett namn. Okej. Den som vinner även en medalj. Jo! Oh yes. Okej. Shit. Se till när ni är redo. Jag säger klara, färdiga, gå. Okej. Klara, färdiga, gå. Oj, vad långsamt. Vi måste trycka in den. Hela. Innan den här intervjun så var ju ni gav en annan intervju där ni bara åt jättemycket glass, eller hur? Så ni är jättemätta. Och har kanske ont i magen. Inte ont i magen. Du är jättebra. Det går undan. Heja. Äran står på spel. Nu ska vi se här. Moa Nilsson säger, ni är bäst. Du är bäst. Felicia Söderqvist säger, heja. Ska vi se. Hur går det för er? Mår ni illa? Drick vatten. Okej, det här kan sluta i katastrof. Eller i total vinst. Michelle Bryngnäs. Heja på dig, Marcus. Vi gillar dig, Michelle. Anna! Du är klar? Nej. Vad är det? Fuskar du? Jag tyckte... Nej, du får inte fuska. Upp från golvet. Det där. Men vet du vad? Marcus, du vinner. Fan, fuskar. Du vinner. Grattis! Hej! Nej, vänta. Man får inte överklaga. En klapp för andra flassåg. Klapp för andra platsen. Okej. Jättebra. Munnen är tom. Jag vill gärna tacka pappa för att han såg som han inte hade lust till att jag skulle spisa detta. Så det var liksom extra stopp. Det jag tänkte på. Ja, bra. Jättebra. Okej, tusen tack för att ni svarade på alla frågor som har kommit in. Och fler frågor det gjorde vi inte, det var 2000. Nej, men vi valde ut de allra populäraste. Fler frågor kommer komma, fler frågestunder kommer att komma. Det var väldigt hyggligt att snacka med docker. Bra. Missa nu inte Allsång på Skansen imorgon på tisdag. Programmet kan man antingen se här om man är på plats eller online. Eller på TV, Sveriges Television 1. Klockan 8. Sköt om er killar och stort lycka till imorgon. Tusen tack. Puss och kram!